råd. Ers majestät. Nej, hur går det med Skröder och Ems skilsmässa? Ja, det hakar sig. Gör processen kort. Adjö med dig. Res till Paris, magister. Där finns det mer att lära. Res till Paris. Allt klart för måndagen? Allt, Ers Majestät. Horatius! Augustus! Tack för din sång. Tack för ditt guld. Ditt guld är bättre. Europa, beundra en så ädel monark, så kunglig, så vitter och i dygder så stark. Vem vill icke kyssa din spira, din hand? Vem vill icke leva och dö i ditt land? Vi följer dig, vi hyller dig, och in i döden blir vår kärlek dyrbar och sann. Vår milde kung, leve han! Hurra, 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 hurra! Vad ljuger du nu? Hör mig, tro mig för en gångs skull. Aldrig mer. Men när jag talar sanning... Så ljuger du mest. Sir, ert liv är i fara. Ja, det är det alltid så länge det finns takpannor, slösgoda hästar och vattendrag. Man ämnar mörda er. Ämnar? Har man inte alltid gjort det? Har man inte mördat min ära, min gemåls? Har man inte mördat mitt barn i moderslivet? Vad återstår då? Ert liv. Så sant jag står här. Och jag kan nämna namn. Det kan jag med. Peklin nummer 1. Nej, nej. Då vore jag inte här. Hör mig. Men gå, pratmakare. Repet väntar på dig. Himlens namn. Har du relationer med himlen? Det är han. Armfelt? Nej. Den andra. Pratmakare, gå! Det är han. Ers Majestät har kallat mig. Ja, det har jag. Kring ditt namn har på senare tiden en viss nimbus av ryktbarhetens dunster kondenserat sig. Du har blivit liksom en talman för de missnöjda. Det är denna din egenskap av representant. Jag ber dig uttala den opinion som gett en slags piedestal. Kort och gott, vad vill ni mig? Vad har jag gjort er? Men varför hatar ni mig? Du vet Ers Majestät själv. Nej, på min ära. Ankarström, anser du dig vara en så kallad folkets man? Ja. Hörde du, när nyligen du för upproriskt tal hade döden framför dig, så skänkte jag dig ditt liv. Men pöbeln vars talan du förde spottade på dig och misshandlade dig på öppen gata. Vad gjorde det? Tror Ers Majestät att mina tankar om rätt eller orätt låter sig påverkas av en oförståndig folkhop simpla beteende vid ett enstaka tillfälle? Så det är den abstrakta rätten du arbetar för således? Den rätt som vet abstrahera från personliga motviljor, ja, och personliga intressen. Kan du med ett ord ange föremålet för ditt hat? Ett ord. Enväldet. Tycker du om flervälde då? Ja, ty flera ögon ser mer än två. Flera viljor tillfredsställer flera önskningar och behov. Ja, du vet ju vad du vill i alla fall. Ja. Hör du, vad ämnar ni göra om jag genomför statsfällningen? Inte säger man sånt. Ja, men vet du att jag ämnar skänka de lägre stånden större frihet än de äger idag? Ja, det vet jag. Hur kan du veta det? Hur? Det är likgiltigt. Men om man ger igen något av det myckna man tagit, blir alltid en rest av tillgreppet kvar. Tillgreppet? Ja.
Du får gå. Vänta. Glöm aldrig att jag skänkte dig livet. Det livet är jag också beredd att skänka. För en stor sak. Ja, vore mina vänner som mina fiender, då skulle jag komma långt. Vad är det? Du vet det galet. Ja, du får gå. Sista nytt från Paris. Bastiljen är intagen och bränd. Konungen förd av pöven från Versailles till Paris. Som fånge? Ja. Och därför jublar mina gäster i mitt Versailles. Har du hört vad de sjunger då? Vad kallas det? Det kallas La Carmagnole. De ska få kanoner. Imorgon! Bastiljen har fallit. Och Gustav den tredje reser enväldet. Ja, det gör han. Men jag har gjort revolutionen själv! Vilken paradox! Vilket självstycke! Nu går vi ut och ser på folket. Och sen? Sen dansar vi. Du är gudomlig i alla fall. Prat! Jo, man beundrar dig fast man ringaktar. Och man älskar mig fast man hatar mig. Det är så! Man får ta dig som du är. Och jag är sån som jag har blivit och jag har inte gjort mig själv! Men hörde du, eftersom Fersen och Dyer inte har kommit så får vi se till att avlägsna Dalaregementet. Så lätt är det inte att göra detta obemärkt? Ja, obemärkt eller inte, de måste ju bort för att inte väcka ont blod. Gott, det ska ske. Helst innan de blir onyktra. Tänk att man sjunger La Carmagnole på Drottningholms slott. Är jag inte liberal? Vem kan säga annat?